Jag heter Mikael Rosén och är ordförande i Länsförbundet i Värmland. Mitt tips är att försöka skapa positiva budskap snarare än negativa budskap. Jag försöker skapa mig en bild av den värld som jag vill leva i eller det samhälle som jag vill leva i och sedan göra vad jag kan för att nå det samhället.